Den här hösten, den största svenska spelhändelsen, i spåren efter Stig Lindberg, Wilhelm Kåge, Maria Bengtsson, Ralf Lysell. Svart som en Norén-pjäs, rymlig som en Gustav Bergs bidé, naket som en Bergman-film från 53, pretentiös som Jocke Bergs Isola-refränger. Ni har väntat. Ni har längtat. Ni har trängtat. FZ presenterar det enda som är viktigare att köpa just nu än ett RTX 2080 Ti. Det mest revolutionerande kärlet sedan den heliga graalen. Din nya livsstilspryl. Livsstilspryl. FZ-muggen. Men det finns mer. Sagan tar inte slut där. Beställer du inom 15 minuter får du ingenting. Om du inte också beställer en t-shirt eller en hoodie.